Hej Stefan! Zadabba, god dag! Mobbningen fortsatte och fortsatte. Och till slut orkade inte Stefan mer. Skulle han hoppa? Mycket hat kom på internet och det var det värsta. Vad har de skrivit idag då? Och han spökar än idag. Mamma, var är du? Hjälp! Mat. Ankungen, var är du? Där är du ju! The end! Hjälten Carl Ebert. Åh, vad kul det ska bli. Är det du så gullig? Du är så gullig. Ja, det är jag. Vad är det som? Nödstopp, nödstopp. Gick det bra, frun? Ja. Tur att jag fångade dig, frun. Jag känner lite kärlek i luften. Dumma fågel, man bajsar inte på folk så där. Startvers. Del 1. Jag, Obi-Wan Kenobi, dödade dig. Haha, du är ny. Del 2. Ha! Boom! Del 3. Del 4. Del 5. Del 6.